This is... Fick lite diamanter. Wow, du skapar. Ta bara en ny värld. Du skapar ny värld. Skapa du. Du. Nej, inga mods. Skapa du. Eller kommer du vara med i världen? Jag kommer få vara med. Ja, startkart. Eller startkarta. Nej, startkarta bara. Nu vet du det. Vad fan vill jag ha? Kommer du vara i samma värld som jag? Ja, det kommer jag. Okej, då kommer jag in med dig. Vi ska försöka hitta diamanter. Ja, jag visst väl. Hitta diamanter, den klassiska lilla biten. Ja, jag är inte jättebra nej, på det. Jag är rätt bra. Ja, ska vi gå i samma värld? Ja, vi är i samma värld. Ja. Nej, kolla, jag kommer in. Fast jag vet inte, jag köper namnen också. Jag köper två. Och vi startkarta. Vänta. Och jag sticker. Startkarta. Jag har en Dilophosaurus mask. Gillar. Vänta. Vänta. Jag har hackat. Vänta, jag måste få träd. Men jag har. Jag måste hacka träd. Jag måste ha lite mer träd. Ta träd. Ja, sådär. Okej. Vänta. Titta dit. Det där är allt. Jag har 5. Hittar. Okej, sådär. Speedrun. Okej, stenpickax. Mer. Jag kör vi speedrun. Eller nej, vi körde så vi ska hitta diamanter så snabbt som möjligt. Ja, men vi är inte på internet. Vi behöver inte bygga, vi går runt. Vi har inte en crafting table. Nej, jag har en crafting table här. Vi är här, kom till mig! Okej, vänta. Jag måste ha crafting table. Jag måste göra en pickax. Jag har den. Du får ta min träpickax nu med tiden. Jag har sten där borta. Eller här tar du den. Du kan hacka stenen här. Ja, jag behöver bara sten. Jag har inte lika fort som du. Jag var inne på... Är du inte lika fort? Du är inte lika snabb som jag. Nej, vad heter det? Jag var på kartan. Jag är supersnabb. Såg du hur snabbt jag jobbade? Jag kan jobba snabbt när jag är jätte... Fri. Vänta, jag måste ha en crafting table. In. Och göra en stenyxa och ett stensvärd. Okej, sådär. Okej, där finns det mer. Jag kör så snabbt som möjligt. Jag tar... Nej, kol. Järn, det behöver vi. Iron. Ja, men järn. Vi måste ha sten för att veta nu förrest. Jag vet, men det är det jag gör. Jag har redan 15 stenar. Jag har 16. Ja. Och det där är, och ser du det där gruset? Det är för att göra, för att göra pilar. Hacka det här för att göra pilar. Just det, där är kol. För att koka järn. Ja, man kan också använda trä. Ja, mat. Level. Jag är jättebra. Se på mig, jag går jättesnabbt. Jag måste också ha kol. Kan du ge mig kol? Ja, jag kommer ge dig. Jag skaffar. Jag har 4 hittills. Ta, här. Du har lite mer. Du tar någon kolen. Jag slängde bakom dig där. Jag har 5. Vi gör supersnabbt. Ja. Men alltså, jag har kört. Det var bra att vi inte tog djungel. För om vi tog djungel, då hade det varit omöjligt att hitta järn. Typ. För det är jättelite grottor. Vi måste leta under vatten. Nej, det är, ja, i grottor och sånt. Och raviner är det bästa. Raviner? Ja, Vi måste hitta ett hål i marken. Ja, jag sticker. Jag måste få sticker en lite mid. Ja, men det finns också ett stort, vad heter det? Nej, där ser jag det! Det där är det där huset, ser du? Ja. Kom. Vänta, jag kommer. Vänta på mig. Jag har min sten. Vi måste smyga in, för att... Det är farligt. Vänta. Just det, när jag filmar det här. Ja, det är kul. Jag vet. Kom. Gillar du mitt Dilophosaurus huvud? Ja. Okej, kom. In i skogen här. Har du ett stensvärd? Ja, det har jag. Jag har ett stensvärd, en stenpickax och en stenyxa. Redan. Tycker du att jag är snabb? Ja, jag bara vet det. Jag har tränat. Jag kör rätt ofta. Och där tror jag att jag kommer fram snabbt. Var kommer jag? Och där inne kan det finnas järn. Där kan man hitta järn. Okej, jag vill lite järn för mig. Ja, men det är kistor.
Nej, men nej, vad sprang du? Nej, där är det, där är det! Jag följer din name tag. Och jag är uppe vid taket. Just det, yxan. Yxan. Jag ser dig! Jag vet, vi måste ta oss in, men det kan... Men varför gör du? Jag måste komma in. Varför hackar du på mig? Vi tar ett vattnet. Just det, ta... Nej, det är glaset är lättare. Och just det, vi har ingen mat! Vi kommer svälta här inne. Åh nej! Fly! De här gubbarna, de anfaller mig. De kommer. Jag smyger. Det finns creepers också. Creepers, man kan få TNT av dem. Man kan få gunpowder. Wow, creeper! Akta dig, Arjen! Wow. Arjen. Du får inte komma in. Jag kommer dö. Du är så... Blev en zombie dödade dig. Vänta. Kan du teleportera mig? Nej, jag måste... Jag har en crafting table. Ja. Nej, du just... Dör bara. Jag dog. Jag menar, jag kommer dit bort. Jag sticker till dit igen. Jag måste hämta lite trä och få lite sten. Jag behöver inte ha någonting. Vill du smyga in? Jag måste få lite kol. Jag kan ta tillbaka sakerna jag redan har. Okej, hitta en grotta också. Grotta, men jag sticker upp. Jag är redan typ framme nästan vid huset igen. För jag är snabb! Men vänta. Vänta, kan du inte komma tillbaka där vi spanar? Nej, var är det där? Just det, det är där. Jag kommer tillbaka sen. Jag vill ta mina saker först. Det förstår du. Där kan vi gå. In där. Och fly. Nej. Jag antar mycket av mitt saker. Och fly. Jag flyr här ut härifrån. Oj! Jag är här. Jag kommer ner till dig. Jag tog inget kol. Jag hann inte ta något kol. Jag tog bara mina stenvapen. Jag tog mitt stensvärd, min stenyxa och min sten... Jag vet inte det. Och min sten... Okej, ett äpple. Just det är bra. Ja, bra. För dam och för guld kan vi göra golden apples. Ja, jag är snabb. Okej, just. Hittar ni någon grotta? Det där var så. Ska jag springa in och ta min? Nej, ta mina saker. Arjen, ta mina saker. Så att om jag dör så förlorar jag ingenting. Vänta, jag... Så Arjen, ta mina saker. Jag hugger jag vet inte, ta sten. Arjen, var är du?